Hej och varmt välkomna till Redeye Technology Day. Idag har vi äran att ha med oss Ove Arnebygd, vd för Netmore Group. Välkommen. Tackar. God morgon allihop. Ove Arnebygd som sagt från Netmore. Trevligt att vara här och jag börjar med den här sliden då. Netmore. Vi är en IoT-operatör. Internet of Things. Det är där vi är. Det är den eran vi befinner oss i. Och vi har en marknad framför oss som rör sig väldigt snabbt. För att ge ett exempel på hur snabbt det här går så är det så att under de här 13 minuterna som jag kommer att hålla min presentation så kommer nästan 100 000 nya devices, enheter vara anslutna till världens IoT-nät. Så vilka är då vi på Netmore? Ja, vi jobbar egentligen med 3 stycken affärsområden som ni ser här i de ljusblå rutorna. Det är att vi ansluter fastigheter. Att ansluta en fastighet säkert är viktigt. Speciellt nu när vi ser att fler och fler IT-system, applikationer finns i fastigheterna. Så ser vi att det finns ett stort behov att se till att de där applikationerna är anslutna till en gemensam punkt. När man har en fastighet ansluten så kan vi också digitalisera och automatisera väldigt mycket av förvaltningsprocesserna i fastigheten. Men dessutom, när fastigheten är ansluten så kan vi erbjuda hyresgästerna digitala tjänster. Det andra området är att vi bygger ett nationellt, ett landstäckande IoT-nät i Sverige baserat på radioteknologin LoRaWAN. En väldigt bra teknologi att använda för att sensorerna är kostnadseffektiva med lång batteritid. Batteritider till och med över 10 år och till ett väldigt bra pris som innebär att man får en bra total cost of ownership för den här typen av sensorer. Sensorer som kan detektera allt man kan tänka sig av fukt, temperatur, rörelse, position etc. Så det är en stark, bra erbjudande för alla som vill digitalisera sin verksamhet. Dessutom så har vi är vi pionjärer inom 5G. Vi bygger en av de första privata 5G-näten i England redan nu. På ett ställe som heter Sherwoodskogen som ni alla vet. Där man kommer ha vad det är och det är där Robin Hood fanns och augmented reality. Här har man ett eget privat 5G-nät som kommer att vara i bruk för alla besökare som kommer dit. Nu har ju Netmore funnits med ett tag så att vi har en liten resa framför oss. Eller vi har en resa som vi har gjort och vi har en resa framför oss. Vi började redan i 2019 med att jobba med fastighetsbolaget Akelius. Vi ansluter nu då 2500 av deras fastigheter i Europa och så småningom också i Nordamerika. Den här idén som jag beskrev med anslutna fastigheter för att kunna framförallt då rationalisera och digitalisera förvaltning och erbjuda kunder bra tjänster. Vi fick in strategiskt väldigt viktiga ägare i juni i år med Buildroyd som är en organisation med stora fastighetsförvaltare, fastighetsägare i Sverige. De har mer än 9000 fastigheter under förvaltning och det här är då en marknad, en kundgrupp som vi adresserar. Vi skapade i slutet av september ett samägt nätbolag med en svensk investerare som heter Polar Structure. Där vi tillsammans då bygger det här landsomfattande IoT-nätet i Sverige. Så det har hänt en hel del och bara för att ge några exempel på det här IoT-nätet så är det så att alldeles nyligen annonserade vi att tillsammans med VA Syd, en vatten- och avlopporganisation i södra Sverige och DAL nu ansluter 65 000 vattenmätare till vårt IoT-nät. Och det här är bara början. Vi ser att de megatrender vi ser på marknaden, både inom telekom och generellt, stärker våran strategi. För att ge några exempel på det här, och vi börjar med 5G, så är det så att 5G-utbyggnaden
kommer behövas inomhus till stor del. Vi vet redan idag när vi tittar på 4G-nätet att 80% av datakonsumtionen sker inomhus. 5G kommer behöva inomhusnät och det innebär att fastighetsägarna får en väldigt viktig roll. Och fastighetsägarna är våra kunder och vi är deras operatör. Vi ser också att spektrumet inom 5G, där kommer man avsätta ett visst spektrum för privata nät. Och det här sker redan i Europa och förhoppningsvis även i Sverige. Där vi som operatör kommer kunna vara alla de industrier och företag behjälpliga som behöver en operatör som kan driva det nätet. Och givetvis så är det så att den här digitaliseringen och automatiseringen är viktig för oss att kunna minska CO2-avtrycket i världen. Någonting som är på allas agenda just nu. Så det här stärker våran strategi och våra områden där vi jobbar. Så om jag ska försöka beskriva då Netmore och vad som differentierar oss och vad som gör oss unika på den här marknaden. Så ser ni de här 3 områdena som jag har pratat om i ljusblått. Och hur driver vi då den här marknaden? Jo, vi jobbar tillsammans med de som har tillgångarna. Fastighetsförvaltare, fastighetsägare, kommunala bolag, stadsnät. Och vi delar den här affärsmodellen tillsammans med dem. Vi samutnyttjar tillgångarna, vi samutnyttjar näten och vi får en shared revenue-modell. Dessutom bygger vi upp en marknadsplats där Netmore samlar applikations- och sensorpartners som kan erbjuda alla de här tjänsterna till alla kunderna på det här nätet eller de här olika näten. Så vi kan säga så här att Netmore är en multinätsoperatör. Vi använder den teknologi som tjänar syftet bäst för den applikation eller de applikationer som vi behöver få igång. Och det gör vi då tillsammans med de här aktörerna. Vi har inget behov att äga end-to-end. Vi vill ingå i ett ekosystem där våra kunder har sina kunder och vi gör egentligen inte anspråk att ta över deras kunder. Så en fastighetsägare erbjuder sina tjänster till sina hyresgäster och vi är fastighetsägarens bästa partner. Vi har valt då att skapa en portfölj av erbjudanden. Vi har 2 konnektivitetsplattformar som vi själva har utvecklat som är mjukvaruplattformar. Vi har tillsammans med det ett antal partnerprodukter som vi kopplar in till de här plattformarna för att kunna tillhandahålla radionät, wifi-nät och även säkerhetslösningar. På det här sättet så kan vi adressera marknaderna som vi har sagt tidigare, fastigheter, industrier och även kommuner och stadsnät. Och vi agerar nu då i Sverige här och även i Norden, men vi har även då affärer pågående i England, Irland och Tyskland. Och givetvis har vi en ambition här att kunna bredda marknaden med vårt erbjudanden och komma vidare på den här resan. En viktig del i vårt tänk här nu, det är ju att vi har en affärsmodell som är abonnemangsstyrd. Det här är för att vi vill bygga ett värde för oss själva och för våra ägare. Och som ni ser här bakom så finns det ett antal olika intäktsströmmar i blått här som vi har tagit fasta på. En väldigt viktig del är sensorer. Sensorer som vi ser har en stor betydelse som kopplas in både inomhus och utomhus. Som till exempel mäter fuktighet. Vi kan vara säkra på, eller vi kan garantera eller hjälpa till så att vi får en avläsning av fukt där det inte ska vara fukt. Det kan vara genom olika leverantörer, försäkringsbolag och annat. Vi kan också se att vi har spårar, tillgångar som kallas för asset tracking, det vill säga saker och ting som man vill veta var de finns och hur man ska kunna ta reda på dem när de ska tillbaks och när de ska vidare igen. Vi kan också se sensorer som mäter till exempel avfall och annat som skapar en renare, bättre miljö. De här sensorerna kopplas in i vårt nät
och de kommer med en månadsavgift. Här ser vi miljontals sensorer kommer att kopplas in i våra nät över tid. En annan del är givetvis det här med säkerhetslösningar, där det också är viktigt att vi har säkra uppkopplingar. Det här är också en abonnemangsmodell som vi erbjuder våra kunder. Och dessutom så skulle vi också se då oss själva i ett 5G-perspektiv varandes en operatör som har ett abonnemangsförfarande gentemot våra kunder och hanterar näten på ett sätt som skapar återkommande intäkter. Och det här är en viktig del i vår affärsidé nu, att vi jobbar fullt ut för att skapa ett så stort värde som möjligt. Så med det då så skulle jag vilja komma in på den sista bilden och säga att Netmore är ett bra företag att investera i. Vi har väldigt starka ägare med stort nätverk inom fastighetsindustrin och inom annan verksamhet. Vi har starka ägare och partner med finansiell investeringsstyrka. Det här är viktigt när vi nu bygger oss ut i Sverige i näten, kopplar upp fastigheter, kopplar upp sensorer, börjar bygga inomhusnät för 5G. Vi är en fastighetsoperatör. Vi är en operatör för industrier. Vi är en 5G IoT-operatör i de sammanhang där det finns. Så vi har en tydlig roll. Vi konkurrerar inte nödvändigtvis med de stora makronätsoperatörerna med licensierat spektrum, utan vi använder den teknologi som tjänar det här syftet bäst, som är kostnadseffektiv och som snabbt kan rulla ut och skapa förutsättningar för affärer. Vi ser att våra strategier är uppbackade av de trender som är tydliga på marknaden. Och givetvis fortsätter vi monitorera dem för att vara säkra på att vi hela tiden har rätt fokus. Vår affärsmodell som jag just har sagt är att vi ska ha abonnemangsintäkter och på så sätt skapa värde. Och tiden för IoT, den händer nu. Och som jag sa i början att ungefär vid den här tidpunkten så har nästan 100 000 nya enheter kopplats in på IoT-nät i världen. Så häng med på resan med Netmore. Och jag hoppas vi ses igen. Tack så mycket. Ja, tack för en väldigt intressant presentation. Så jag har lite frågor då till frågestunden. Ni har täckning i ett 70-tal kommuner idag. Och då undrar jag, vilka är de främsta drivkrafterna bakom kommunernas beslut att koppla upp sig eller att utveckla ett IoT-nät? Ja, vi ser ett väldigt stort intresse när det gäller kommuner och IoT-nät. Vi bygger nät tillsammans med kommuner. Kommuner och kommunala bolag är i många avseenden också nätägare, men de har Netmore som operatör för det här nätet. För givetvis så, även om man bygger ett nät så behöver man också ha en operatör som kan se till att det här nätet är i drift och fungerar och skapar det värde man vill ha. Och många kommuner och kommunala bolag, de ser att det finns en stor nytta i att ansluta mer och mer sensorer. Jag nämnde några fall, men jag kan ju fortsätta beskriva till exempel vattenmätare. Att när vi alla har en vattenmätare som digitalt avläses regelbundet, till och med kanske varje dygn, så kan man också spåra vattenläckor i det stora stamnätet. Så det här är liksom dels ett sätt att givetvis mäta och få oss som abonnenter att förstå hur mycket vi konsumerar, men också att i den stora kontexten se fördelar med att kunna komma till rätta med problem som finns. Ett annat användningsområde är till exempel att spåra olika tillgångar. Det kan vara så att det finns containrar som man vill veta var de ska vara, och annan typ av utrustning som man kan använda sensorer till. Vi kan se att vissa kommuner använder det för att mäta i publika
sopkorgar, hur hög nivån är i sopor så att man kan tömma rätt sopkorgar vid rätt tidpunkt. På så sätt spara en hel del transporter runt om i kommunen där man egentligen inte behöver vara, utan att man får en effektivare renhållning. Men även att man givetvis får ett mindre klimatavtryck genom att inte åka runt och tömma tomma sopkorgar. Så det finns massor av applikationsområden, och vi ser att det kommer fler och fler typer av sensorer och applikationer från våra partners. Det här ingår också i ett stort ekosystem runt LoRa som finns i hela världen. Så att det finns ett väldigt stort utbyte av information som man kan använda sig av. Och när vi pratar till exempel med kommuner så är det ju för dem väldigt viktigt att de ska skapa en bättre miljö för oss som medborgare. Så att det är liksom att göra någonting bra för alla, som är en väldigt stark drivkraft i den här digitaliseringen med hjälp av sensorer och Netmores IoT-nät. Väldigt intressant, tack. Skulle du kunna berätta lite mer om konkurrensläget för er? Finns det några andra aktörer som håller på att utveckla i liknande IoT-nät? Ja, alltså det är klart att vi är inte ensamma i den här marknaden, utan det finns ju andra aktörer som har jobbat med och jobbar med liknande lösningar. Det finns IoT-nät med olika typer av teknologier. Men det som gör Netmore unikt, det är att vi tillsammans med Polar Structure bygger ett landsomfattande nät, vilket innebär att alla som har en affärsidé som kan lanseras över hela Sverige har möjligheter nu att förverkliga det. För nu finns det en aktör som bygger ett IoT-nät över hela Sverige. Och det här är det första riktiga initiativet inom det området, och det är vi Netmore som står för det. Så på det sättet så ser jag att vi i alla fall för tillfället då inte har några konkurrenter som aspirerar på samma affärsidé inom det området. Tack. Ja, skulle du kunna berätta lite mer ingående om affärsmodellen? Du nämner att ni rör er mer mot en SaaS-modell och kanske hur ni tar betalt då för er tjänst. Ja, men det här är som den intressanta delen. Vi kan alla ha bra affärsidéer och bra produkter, men givetvis så är det så att en SaaS-modell, en abonnemangsmodell är att föredra. Det vill säga att vi inte behöver gå ut och jaga nya affärer om och om igen, utan vi gör affärer och den här affären håller på under en lång period. Och det är det som är viktigt för oss, att vi hela tiden tittar på som operatör, vad kan vi tillhandahålla för värde som rättfärdigar en abonnemangsmodell. Och till exempel då att tillhandahålla ett IoT-nät för alla aktörer i Sverige som då betalar per sensor per månad som den är inkopplad till Netmores nät. Och eftersom vi har igen då sensorer med batteritider på 10 plus år, så är det här en väldigt lång affär som givetvis tickar på, och det är ju väldigt bra och värdefullt för oss. När vi sen kommer till fastigheter som ansluts, så är det ju på samma sätt att ha en fastighet ansluten på ett säkert sätt kräver ju också att det finns en operatör som hanterar det här nätet av fastigheter. Fastigheter som har då IT-system, applikationer som ansluter till den här punkten. Och även när fastigheten säljs och förvärvas av en annan part, så är anslutningen kvar och allting är under kontroll. Så det här är viktiga så att säga, element i att bygga upp en affär där man ser en långsiktig affärsmodell som är återkommande. Väldigt intressant. Stort tack för att du var med oss idag, Ove. Tack så mycket.